I utkanterna av Delsbo. En dag på senvåren år 1844. Ja, så min kära Mikael Hansson. Det är alltså illgärningsbygden som vi åker igenom nu. Ja, den sägs så jag. Säger? Är Hansson inte säker på den saken? Jo, för alla del av doktor Landgren. Nog är jag väl säker på det. Ja, jag ser inte vidare grant ut. Och folket är väl därefter, kan jag tro. Ja, doktor Landgren. Här bor bara tjuvar och hembrännare och mördare och mordbrännare. Här kan helt simpelt ingen hederlig människa bo. Är det verkligen så förfärligt? Ja, Gud är klagat. Det finns stora släkter som inte har en enda hederlig kar. Här kommer visst ett praktexemplar till fähund. Det är sanning det. De kallar den fylla August. Så då kan doktorn själv tanka sig. Håll truten på allmän landsväg infiltrat! Har du testament i ordning? Har du vannat i svartröken? Ja, angår det inte din drömmel! Vänta med, du din jävel! Nu har allt doktor Landgren skaffat en farlig ovän med samma. Hörs, när vi har vår herre bakom ryggen fäster vi oss inte med såna där oxar. Nej, men är det människobarn eller trollungar? Hör du din trasker, när tvättade du det sist? Bedrövligt är det, för roligt såg det ut. Kör nu! Nå, Mikkel, den hederliga befolkningen då, hur är det med den? Jag har både hört och sett att den är strävsam och redbar. Jo, det stämmer, doktorn. Men det felar nog på den kanten då. Hur så då? Jo, folk tror för exempel lika mycket, om inte mera, på skrömt och skogsrå och trollen på vår herre. Men se, värst och alltihop, det är superiet. I varenda gård så finns det brännvinspanna. I Hanssons också? Ja, men hon är inte i bruk längre. Det var bra det. Ja, fortsätt nu att berätta. Ja, ingen kan få något arbetsfolk utan att bjuda på brännvin, och det är väl nog mycket ändå. Ja, jag skulle vilja säga det, doktorn, att brännvin liksom räknas till det dagliga bröd. Och det kan ju doktor Landgren begripa, att den födan blir då ingen vidare fräsk och arbetsför oss. Nej, det begriper jag fuller väl. Och det var just som för all denna bedrövelsen som vi ville ha doktor Landgren hit. För vi har ju hört att han ska vara en snaskar. Nåja, inte bättre än andra, Hansson. Men nog ska jag göra vad jag kan, med Guds hjälp och de rättskaffens sockenbornas. Vad är det där för ett ruggigt näste då? Det heter Anders Bygget, men ingen kallar det något annat än Tattar Himlen. Ja, så, det säger ju en del. Och det är liksom högkvarteret det för det dåliga folket i bygden. Och vad heter ägaren då? Lasse Bryngel, men hela sockna kallar han Tratt Lasse. Så här går det till mest varje dag henne i Tattar Himlen. Det går för land så länge de inte har drejkniv. Lätt att ta byke vara, doktorn. Här går aldrig väl. För dem kanske. Jag reder mig nog. Bort på käften. Det är tydligt det. Här är Lasse. Tappa ur lite bärmos. Men vad är det för vettvilling som kommer från vägen då? Sluta upp och slåss, fäunnar. Att ni inte vet hur. Det är det enda jag kan säga. Vad är du för en jävel? Jag är den nya kyrkoherden, din skojare. Res till kyrkan då! Och lägg inte i våra avfärder! För då tar fan dig i förskott! Inte för det vore någon förlust för sockna om ni tog död på varann. Men det är min plikt som själasörjare att hålla lymlar till ordningen. Märk press, fan! Så får ni slåss i fresen! Sätt dig på stocken så kan jag ta dig i en vända. Ja,
men här var fällens metare. Nå, hur ska det bli? Nej, inte vill vi kyrka här något, inte. Nej, var det lite. Ja, tur för er det. Och nu går ni in och håller i det skinnet. Och är det så jag får höra att ni börjar illfänas, ska jag komma hit och tala svenska med er. Ja, men att kyrkan törs. Är lort. Sätt fart på kampen nu, Mikkel, så vi kommer hem någon gång. Jag tror ni tappar hakan för en gångs skull, ja. Kan du hålla truten, jenta? Ja, jag leder mig bra utav er utanför gå nyss. Ja, det var jäsiken vad ni var kavtyst allihop. Håll käft! Och du, Claes, som skrek att de skulle märka kyrkan. Att du inte gick ut och gjorde det själv. Åh, jag väntar du. Jag ska nog ta hand om fanskapet. Det duger du inte till, gosse. Tänk du fria med knytnävarna du, Claes, i backa. Det bästa väder är väl lite husaga, Claes. Annars kom det era runda innan hon blir kängad in. Sköt din egen kärring du, bränner Ante. För det visst inte nå vidare med den skötseln har jag hört. Förresten gifte jag mig aldrig med fyllhund och slagskämpe. Åja, det där bestämmer väl jag om Odin. Och går det inte med lämper, så får vi fälta till en annan fason. Försök med vilken fason ni vill, så får ni se. Stor i käften är hon. Men vänta bara tills det blir allvar. Sia tror att skon klämmer på det viset att hon spekulerar på Tyvesens pojken i Häggnäset. Det är lögn! Den där förbannade blå banditen som hjälpte länsman att sätta fast mig för jag hade bränt en skvätt. Lugna er för fan. Käften bara slinker på kärringa. Inte har jag märkt något, det håller på Margit. Eller vad säger ni pojkar? Nej, fan. Har jag märkt något? Spela kort. Det gör ni varre än en masta häradshövding. Och kniven hanterar det bättre än slakta Jonas. Och super gör ni så lungorna far som nekrosplan i bröstet på er. Men, se kärleken, den begriper ni er inte på. Det var som fan det. En annan som har varit stämd 7 gånger på barn och fostring. Det är 7 menar jag jämte. Ni pratar som ni har förstått här. Nej, så när Björn Tyvesen har från timmers tycke, så blå banditan är. Får jag reda på att den förbannade Häggnäsan så mycket som sil åt Margit, så är han dödens. Öklasse, skit i kärlek och kjoltyg och kom och prova nybrygden som jag har i kammaren. Ja, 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 ja. Jag drar ihop det till magmedicin, säger jag. Det ser nästan naturskönt ut. Ja, och det här det skulle flest fan se det. Ja, kära Matilda. Det var förvisso en bedrövlig Eriksgata genom socknen. När början är på det viset, hur ska då fortsättningen bli? Bättre, kära Langren. Du hittar du alltid det rätta ordet, Matilda. Råheten och förvillningen ska ur Delsbo socken. Men i vilken ända ska jag börja? I den rätta, kära Lasse. Inifrån. Jag förstår. Du tänker på folkundervisningen. Just det. Och vad betyder det i praktiken? Jo, så många skolhus som möjligt. Så många lärare som möjligt. Alldeles det, ja. Frågan är sen hur du ska kunna få det dit du vill. Jo, det ska jag visa dig, kära hustru. Vet du vad det här är? Nej. Jo, det är Svensk författningssamling. Och där finns bland annat folkskolestadga av Karl den 14 Johan, gillad och stadfäst.
1842. Tror du delsbogubbarna kommer att gilla att stadfästa den också? Det kommer de att göra. Det känner jag på mig. Men nu ska jag gå och se över min expeditionslokal. För redan imorgon bitti börjar i Guds namn arbetet. För att komma till rätta med alla sämre element måste vi först och främst göra kyrkorådet till ett organ som kan gripa in och skapa disciplin. Det förstår väl Näslund själv. Det gör jag visst det, doktor. Jag har varit ordförande i kommunalnämnden i 20 år. Så jag känner mina sockenbor. Men jag säger det, Landgren. Det kommer att bli ett häftigt och envist motstånd. Vi har 1817 och 43 års förordningar om sockenstämma, kyrkoråd och sockennämnder att stödja oss på. Och det ska vi också begagna oss av, Näslund. Men då måste också ni, som är mina närmaste medarbetare, stå solidariska med mig. Landgren kan lita på oss. Då går jag rakt på sak redan på söndag, på kyrkstämman efter högmässan. Kyrkan blir fylld till sista plats, bror Landgren. Det var bra det. Det var länge sedan kyrkan var full nu. De vill väl se vad det är för ett underligt ljud de har fått hit. Langrens påhälsning i Tatarhimlen har spritt sig i hela sockna. Jo, det är nog så det. Nej, men nu har man väl aldrig sett på maken. Nej, men titta! Trattlasse och skinnar Jonte. Ja, och Pille Bors. Ja, han har för inte varit i kyrka sedan han... begravde farsin. Var på tiden att han kom då. De kom förresten alldeles lagom för att få med sig ett sanningens ord hem till sin rackarbud. Och denne vår fader i himmelen, vår kärleksrike Gud, barnens, i ringas och förtrycktas vän, i rättrådigas helar och stöd, han är även den högsta lagens stränge vårdare. Den rättfärdige, omutligt rättfärdige Herren Gud, som vände sin vrede mot all synd. Han skulle sannoliken inte ha trivts vid min sida i giggen, när jag häromdagen på väg till denna församling for genom socknens utbygder. Nej, mina åhörare, han skulle förvisso ha skämts. Skämts för att se människor som han skapat sig till en avbild bära sig åt på det sättet. Den gode guden vill ha ordning och skick på sitt beläte. Han vämjes vid att se folk ragla omkring på vägar och stigar fulla smalikor och färdiga att dra kniv mot sin egen kyrkoherde. De fredligt kommer åkande vägen fram. Han vämjes vid att se fullvuxna människor bräka sig in i fylleslagsmål mitt på blanka dagen. Han vämjes åt den stinkande röken från alla brännvinspannor i socknen. Han vämjes åt och sörjer över det vilda och otuktiga levernet lite varstans i socknen, över mord och dråp och fylleri, över alla onda gärningar. Och är det så att ni delboar tror att ni har rätt att synda mer än andra, så har ni tagit grundligen fel. Har ingen upplyst er om den saken förr, så ska jag, med Herrens hjälp, göra det! Det var en förvådelig ankar att kunna lägga ut ordet. Ja. Ja, det var sanning här. Jag tänkte söva lite, men jag vaknade nog vid. Det var för länge sedan delboan fick så mycket på käften. Ja, men det var ju som en liten lagom blandning till lag och evangelium. Det är säkert det. Ja, men då tog hon till lite överkantat. Här var väl en predikant.
Ja, och en gulljank här. Vad starsk han såg ut. Och så nu rillbattingarna så ut i syna. Ja, det är roligt. Ja, jänsen. Jag lägger gå ett tag. Det blir inte roligt om den där får styra och ställa i sakerna inte. Åken har sagt att den ska få göra det då. Tänk dig hindren, drar Hägglund. Vi ska väl ta oss med allihop har jag tänkt. Till att börja med så går vi väl anmäld på stämma. Ja, vi ska jävlas med det. Ja, det ska vi. Nu har vi fått en präst, Margit. Ja, du skulle sitta hemma på Anders bygge den dagen han kom. Det angår ingen vad som händer och sker på Anders bygge. Ge då, Claes. Och ställ inte till med något bråk. Det är du som ska ge då, ifrån Margit. Den saken bestämmer hon själv, och inte du. Nej! Den saken är det jag som bestämmer! Det tror du bara, gosse. Vad talar du till, kar? Tänker du ställa dig med slagsmål på kyrkvallen? Tänker du störa kyrkofriden? Vänta mig, du! Vad var det där för en vettvilling? Han heter Claes Hägglund och är från Backa. Jaså, den gården. Vad är det för en stinta då? Det är Margit Bryngel från Andersbygge. Från Tattarhimmel? Jag är fosterbarn på Gånkyrkoheden. Och hon gillar inte alls det liv och levande som förs där. Nej, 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 nej. Hon vill väl hellre till Häggnäset, förstår jag. Hon ska till Häggnäset, doktorn. Jag tror att du är en bra stinta, Margit. Stå på er. Gör slag i saken. Ju förr dess hellre. Adjö med er. Adjö. Han sa ett ord. Det är bäst vi tar ett lysning så fort vi hinner. Men Björn, tåk och liv det kommer att bli hemma på gården. Och sen så, ja, sen så blir det farligt för dig med. Men någon gång ska du göra slag i saken, som kyrkan sa. Är du rädd, man? Inte för mig, men för dig. Jag förstår vad du menar. Men det är liksom lugnare nu sen doktor Langren kom hit. Adjö så länge, Mark. Nu ska jag gå på kyrkstämma. Och det finns inga annat och bättre sätt att gå till roten med det onda än att ta itu med skolundervisningen. Därför ska här byggas flera skolhus, det ena efter det andra, och det med hjärt. Herr ordförande! Näslund har ordet. I det hela lär han nog instämma med doktor Langren. Doktor hit och doktor hit, säg Langren för det heter jag. Ja, tack för det, med Langren då. Det behövs fler skolor här i Delsbo, det är inte tu tal om det. Och jag vill uppmana stämmans deltagare att verkligen tänka på den saken. Och tänka fort med, för den delen. Tack för ordet. Ordförande! Hägglund i Backa. Nej, du kör bara. Ja, för min del. Tycker inte att det behövs några fler skolor än vi har. Men om utefall så som att sotna skulle vräka upp skolor som Dangrim vill ha i varendaste by. Vad ska vi ta så mycket pengar ifrån? Ja. Det är frågan om det. Har sotna inte råd kanske? Finns det bara fattiglappar i detta stora statliga Delsbo? Vi tycker det är onödigt att välja det. I din Rackaby då? Jo, det förstår man. Herr ordförande. Vem är det som begär ordet? Herr Orsson i Överälve. Ja, varsågod. Tack. Nog för att församlingen har råd om det kniper. Och nog för att det är rent och nödvändigt med en annan ordning i somliga delar av sockna. Men det är frägan utifall att det är rätta boten mot onda och bygga skolhus. Vi skjuter bänken med bordet så kyrkan kommer att klämma. Ungdomen är nog vränsk och uppkäftig ändå. Och ju mer de får lära sig, dessvärre blir de sidig ut. Och för det så tror jag att de här nya skolhusen bara skulle göra stuskheten och högfärden värre i dels på socken än förut. Som sagt var, det tycker jag och flera med mig, tror jag. Tack för ordet.
Ja, så på det viset, då vill jag också vara med. Nå, har Per Olsson fortfarande samma åsikt i skolfrågan? Nej, nu tycker jag nog att vi ska ha ett par, tre skolhus till i deras spot. Inte heller. Vad är det här för lita gumma då? Jo, det är för lerkurs Anders Sprita i Långbacken det här. Och pojken han är dotter min Janne. Jaha, jaha. Nå, du går väl i skolan du Janne? Nej. Vad är det du säger? Varför går han inte i skolan? Nej, han är väl för liten till det. För liten? Det är ju klart att han ska gå i skolan. Men körskärn, blir han salig till det då? Nej, inte precis. Men det är ju nödvändigt för detta hans liv att han inhämtar kunskaper. Blir han inte salig av, vad ska det då tjäna till? Man kan också fråga sig vad det tjänar till att överhuvudtaget arbeta med sådana församlingsbord. De förstår inte bättre, Landgren. Du har kommit hit för att lära dem förstå. Du har så rätt, Matilda. Och jag är nog en riktig oxe inför vår Herre. Du, Lill-Tilda, du ska då åtminstone få gå i skolan. Kom in. Näslund är här med kärring och jänta. Vad är det för kärring och jänta? De heter Andersson och är från Växby. Jaså, de majbyggarna. Det är styrmors eget fel om jag är som jag är. Hon älskar nogligtvis vid jämnan. Det är hennes fel att vi far ihop och skäller. Det var lögn. Förresten, om vi så skulle gräla så har hon ingen rättighet att slå vattenskopa i skallen på mig inte. Och släpa mig håret över hela gården. Eller hur, doktor Landgren? Naturligtvis inte. Ni har att söka skydd av lag och inte av slag. Kom dig ihåg. Åh, kära söta. Tack och välsignelse vördsamlingen i all tid och evighet. Amen. Jojo, det går inte att handskas precis hur som helst med ens egen kötsliga stymmor heller. Åh ja, mor Andersson är väl inte någon Sarons Lidja hon heller. Se så, ta varann i hand och håll dig i skinnet sen. Nå, blir det nå? Nu har ni på ett olagligt och omoraliskt sätt sammanlevt i två års tid utan att vara gifta. Tycker ni det är fint och rätt? Åh nej, kanske inte det. Inte är det väl så orätt heller? Jaså, du tycker inte det? Nej, det blir så när man har tappat huten och skamkänslan. Men så du, jag och kyrkorådet tycker annorlunda. Och nu ska du få svara för din åsikt inför råd. Nämna goda kyrkan, den smäleken vill jag inte gå igenom. Vi får väl gifta oss. Nå, det låter höra sig. Men låt det ske snarliga. Jo, det ska bli det. Innan Mikkels mäss. Ni har rykt om er att föra en fyllaktig, otuktig levnad. På ett så skändligt sätt att det väcker förargelse i hela församlingen. Är det skick och fason av änkan efter en hederlig bonde det? Det är lögn alltihop, kyrkan. De bara ljuger på mig. Vad säger vittnena och grannarna då? Deras intyg är samstämmiga och klara. Förfärande klara. Ja, det är sanning det. Där hör ni. Sannoliken, den babyloniska sjökan var som en nyutsprungen lillkonvalj jämfört med er. Men det säger jag er. Bättrar ni inte ett syndiga levande så ska vi laga så ni åker in på spinnhuset. Om ni tycker det är roligare. Hör du din långa dras ute? Är frågan om mig? Ja, om du heter Jonas Hedlund så. Ja, nu gör jag för det. Nå då så. Hörru min kära Jonas, när gick du i skolan sist? Jag har aldrig gått till någon skola, ja. Nej, jag har liksom upptäckt det, jag ser du. God dagen, kyrkan. God dag, Edlund. Har pojken min varit stå och gjort något knep? Nej, men han har försummat sin skolplikt. Inte väl det så kinkert. En bonde behöver väl inte kunna något annat än sköta jorden sin. Jaså, så att om han är bonde till kroppen så kan han vara så som en sugga till själen, menar Edlund. Inte precis det, inte, men... Nej, si det. Därför är Jonas så god och sätter sig på skolbänken nu, så han får ta igen det han har förlorat. Men pojken är ju fyllda 22 och 6 fot lång. Det blir väl för tokigt rent. Om man så var lång som en flaggstång, så ska han i skolan. Och hör sen. Adjö med. Solen skiner och himlen är blå. Hunden skiner.
Jaha, Selma Larsson, då tar du det här alldeles ensam. Vad vill ni för någonting då? Jag skulle börja skola, ja. Vem har sagt att ni skulle göra det då? Doktor Landgren. Ja, så. Jaha. Jaha, och vad heter ni då? Jonas Hedlund. Och hur gammal är ni? 22 år på det 23. Jaha, sätt sig det då, Jonas. Jag säger då det. Den doktorn. Men Lasse, du är väl för svår. Sätta en 22-åring bland småungarna. Men sen då? Så länge han är analfabet har han ju inte bättre förstånd än dem. Men hur ska en lärarinna kunna sätta sig i respekt hos sådana skolgossar? Fallerar det på den punkten ska jag hjälpa till själv. Du lär nog få fullt upp att göra, du Langren. Det är bara bra det. Fåfäng går lärar mycket ont. Adjö på en stund, vänner min. Jag går ner till Tuvessons ett slag. Sonen i huset tänker gifta sig med Trattlasses fosterdotter. Nej, men vad säger du? Det kan väl aldrig gå ihop? Det kan nog tycka så. Men ser du Matilda Tösen är bra. Det såg jag med samma. Och det har jag förresten tagit reda på. Hon är bokstavligen en ros på en gödselhög. Och hon vet vad hon vill. Om nu Claes inte var en fyllkaj och slagskämpe, utan en ordentlig och rekorderlig kar, så vill jag inte ha han ändå. Vad fan säger du, jänta? Hörde ni inte? Så kan jag säga om det. Jag vill inte ha Claes. Man kan väl hända att man tar sig en skvätt då och då. Men skötseln och hemman är det förbannat med inget fel på. Nej, samma jag säger. Det finns väl inte ett hemman i hela Delsbo som är finare skött än Backa. Den saken hör inte hit. Nej, nej. Skon klämmer på en annan tå. Och den sitter borta i Häggnäs, va? När du vet det, vad bråkar du på då? Vet du inte hur, jänta? Vill du ha en fehund som har hjälpt länsman att sätta fast på far din och andra? Fosterfar, inte far. Slå till ni bara, men jag slår igen så mycket ni vet. Vänta du, vi ska nog ta stolkhet ur dig. Försök med det ni. Björn Tuvesson ska jag ha i alla fall. Henna kommer ni inte långt med. Nej. Men vi kommer nog längre med Häggnäsan. Du vet, han kör ju foro till Hudiksvall. Genom Forsaskogarna. Ja, och så får Forsaborna skylla för det. Just det. Jag tror själva Tjuvpelle ut och spasserar sig. Ja, det ser så ut det. Hör du, Pelle, varför skäl du så kristligt? Ja, men Körkan... Jag stör inte alls så mycket som de säger inte. Kom hem till mig på expedition på fredag klockan 10. Ja, jo. Jo då, Körkan, jo då. God dag, Björn. Är far din hemma? Ja, han är inne i kammaren. Håller du på att laga staketet? Ja, det finns dem som slår sönder på nätterna. Och då får han ju laga det på dagarna då. Ja, så är det åverkan? Ja, så får han väl kalla det. En mörn låg en härva på svinhustaket. En annan mörn hade de hakat av alla grinnar och slängt i dikenet. Men tocka är väl inte det värsta. En kväll när jag kom från utlada våra med hö, så smalde ett skött och kula pep förbi skallen på mig så det nära på drog i håret. Rena rama mordförsök alltså? Det finns nog inga andra namn på det. Är det rivalen? Ja, jag menar utbördningen från Backa. Ja, och en ska misstänka annars. Nej. Jag ska gå direkt till Trattlas och reda upp det här, sen jag har talat med far din. Nej, men doktorn får inte riskera livhanken för våran skull. Nej, det får han inte göra. Jag gör det bara för er skull, utan för min skull och för socknens. De redliga människorna här har kallat hit mig för att jag ska ta itu med fähundarna. Och vår herre har sanktionerat kallelsen. Men doktorn, det där folket vet inte vad de gör när de sätter till. Då ska jag lära dem då. Stopp där ett tag. Tänker ni bära in loten igen? Nej, men
Jag vill för inte ta emot själva körkan med slasken bara Hanna heller. Det bryr jag mig inte om. Så mycket skit som finns här i Sokna. Är Bryngel hemma? Det är rakt ingen mer än jag hemma. Alltså, var har de hus då? De kan vet sig. Jo då, det vet ni visst. Jag ser tvärs igenom er att ni ljuger. Nej, jag vet inte. Ut med språkekärring! Var håller Trattlas hus? De är väl åt Skinnars, tror jag. De skulle väl ha något sammanträde där bort i. Sammanträde? I hembränningskommittén då? I så fall ska ni få en extra ledamot nu. Mm. Det här var gött. Ja, det var fint. Ja, det var nästan lika gött som brännvin. Jag ska fyll på, ja. Det är inte mycket råg i det här kaffet. Det är någon som pulte på dörra. Det är för Lotta som vill ha en kask då. Ja, men hon brukar väl inte döna så hela stugan ramlar ihop. Och efter åker ner då. Åker ner det. Det får du nog se när du öppnar dörren. Ja, jag kan då rakt inte lätt upp dörren nu inte. Helt så stökigt inne här och så håller vi liksom på att tvätta lite så. Jag känner det på finkelstanken, din rackarkärring. Öppnar du inte dörren så lyfter jag oven. Käre söte, vänta lite då. Det är prästen. Släpp inte in den. Nej. Ja, men då slår han in dörren, sägen. Vi går in i kammaren och stänger dörren. Sen ljuger in vad fan som helst. Men då lät den inte veta åken som är i kammaren. Det drog om innan dörren kom upp. Behöver du fyra kärringar för tvätthjälp? Här ser ni anleten som saknas i kyrkan om söndagarna. Det ska väl finnas karar till så många kärringar. Var har de hus någonstans? Ja, så det vet jag då rakt inte. Inte tar de om var de går någonstans. Var det likt? Nej, här behöver man bara följa finkelstanken så hittar man det man söker. Öppna där inne, annars kommer jag in ändå. Ja, men kyrkan, han kan då rakt in gå in dit där. Det är rakt farligt. Det är sanning det. Det kan rent då bli livsfarligt det. Den risken tar jag, och in ska jag. Vänta ni bara tills jag får tag i något tillbygge. Vi öppnar dörren och hoppar ut genom fönstret. Ja. Den här blir bra den. Ja, men käre söte, här blir det olycka, kyrkan. Undan, kärring! Åh, hjälten har flytt genom fönstret. Inte en käft, syster. Känns luften lite renare här. Vad trattlar som är i sällskapen? Jo, det var han väl. Säg åt honom att han tar med sig Claes i backa till kyrka om söndag ska de föra nyheter. Och gästa ligen en sån förvådlig ankar. Ja, det är sanning. Dagens målstinter. Kan ni till skolan? Ja. Sätt er upp då får ni åka. Nå, rör på benen då. Nå, blir något då? Vad är subjekt och predikat?
Nå, någon av er vet det väl? Ja. Men ni förstår väl att ni kan inte komma in i himlen om ni inte kan skilja på subjekt och predikat. Oj, oj, vad ni ser rädda ut. Tror ni jag tänker äta upp er? Här kommer jag med påfyllning, Manselborg. Du har besök, Langren. Jaså, vem är det då? Han presenterar sig som Tjuvpelle. Jaha, ja visst ja. Det är ju fredag idag. Ja, men då kom jag precis lagom då. Jo, ser du, Pelle. Jag har liksom ett uppdrag åt dig. Jaså? Ja, men... Den skulle jag... Nej. Det kan inte vara möjligt. Inte skulle jag fäll städa nå inte. Tvärtom. Men kom fram hit nu. Ser du vad det här är du? Ja, det är mycket pengar. Det ser jag. Åja, det är 500 riksdaler. De ska du ta och sätta in på banken i Hudiksvall åt mig. Ska jag? Nej, det kan väl inte vara allvar. Jo, mensan. Nils Lars Joli Backmon ska med fora till stan ikväll och du ska följa med. Nej, goa doktor Langren. Det är nog bäst någon annan får sköta om den här kommissionen. Nej, du och ingen annan ska utvättat. För ser du, jag tror att du är bättre än alla skäller för att vara. Nej, det här går aldrig väl. Det rycker i tjuvsena på mig bara att ta i pengarna. Låt det rycka, men utvätta uppdraget. Nå, ge dig iväg nu. Ja, gå bara. Gjorde jag rätt nu? Inledde jag inte den stackars uslingen i för stor frestelse? Hur skulle du ha gjort, Matilda? Jag kanske inte skulle ha gjort som du, men... Vadå? Jo, jag vet att det du gör är rätt. Jag är gift med en liten diplomat, ja. Är du ledsen för det då? Nej då. Jag rusar nog stå alldeles för häftigt ibland. Och då är det bara bra att det finns någon som dämpar ner brushanen lite. Vad är det frågan om, Johanna? Ja, de ränner här och tigger för jämnande, lär han väl köra år om då? Jag kommer ut själv. Ja, nu kommer doktorn själv så får de väl höra då. Ryten hungrig i ditt bröd och det som elända är och havet i hus, står det i skriften. Har Johanna aldrig läst det? Nå, vad är det här för lita gumma då? Det är Törnbärs Malena i Rismyra. Jaså, ja. Hur har vi det ställt nu då? Ja, vi är rakt rålös, goa kyrkan. Sen Törnberg gick och bröt av sig benen. Jaha. Och det finns väl småbarn också? Ja. Hela stuga full, Gud klagat. Det ska man inte klaga över. Ja, men kyrkan. När den inte har någon mat att ge dem. De kan ju inte hjälpa att gubben råkar i olycka. Se så lugna sig nu, mor Malena. Jag kommer hem till er om en stund. Doktorn ska hem hit och det är jämt. Sen ska jag nog reda upp resten åt er. Kom ihåg att Herren hjälper. Tack så mycket, doktorn. Har ni en liten dragkärra, mor Törnberg? Jo, nog har vi väl det. Ta den med då och kom till Hebre vid prästgården klockan 8 ikväll. Ja, tack, doktorn. Adjö, Törnberg. Adjö, doktorn. Och tack så mycket. Adjö, mor Törnberg. Adjö. Adjö, barn. Får det här rum nu bredvid potatispåsen på kärran? Jo då, det går bra det. Ja, nu går det visst inte mer i påsen.
tack goda doktorn. Ja, det var ingenting att tacka för. Jag ger sig hem nu. Ja, adjö med sig. Tack. Adjö. Vad går du och stryker kring knutarna för mitt i natten? Och lägg dig du. Godnatt. Godnatt, godnatt. Och håll nu äntligen truten på dig. Ett kristligt äkta förbund avkunnas i denna församling. Första gången mellan välaktade hemmasonen Björn Huvudsson i Häggnäset och redliga hemmadottern Margit Bryngel från Andersbygget. Och önskas dem till denna viktiga förening lycka och välsignelse av Gud som äktenskapet stiftat av. Amen. När ger du dig iväg, Björn? Klocka 6. Om en timme, vill säga. Varför ska du föra så sent på dagen? Tror du jag är mörkrädd? Nej, men jag tycker du skulle vara lite försiktigare. Tänker du på Claes och de andra filtratterna? Ja, du vet att de inte väjer för någonting. Jo, det vet jag ju. Men jag tror de tänker sig för på en och två gånger nu när de vet att vi har Langre med oss. Ja, vi är ängslen ändå, ja. Inte ska det vara det. Var det inte när jag skulle uträtta till stan då inte? Nej, men du måste lova mig att hålla ögonen öppna, Björn. Ja, ja. Han ska ge sig iväg klockan 6. Ni hör för vad jag säger. Då han bort i Forsarskogen fram mot 10:10 ikväll. Ja, där blir vi inkomt och knäppan. Nej, knäppan ska ni inte göra. Det var rent förbannade dumt det. Som det här vörte med prästfarn. Men märka det ordentligt. Det ska ni göra. Vad var det där? Ja, men titta. Det är ju Margit, vet jag. Så dum som du tror är det ändå inte. Vad ska du ta vägen någonstans, inte? Den går ingen över. Nej, var det likt. Inte angår det åt som du löper stafra till skit med detta vännen till. Tror ni kanske jag tänker sitta med ärmarna kort när ni ska stå för där var Björn? Det blir ingen utflykt till Häggnäs idag. Har du en hälsning till guldpojken i Häggnäs? Den hälsningen ska han få med ränta. Håll ögonen öppna nu, Björn. Tänk på rivalen och hans kumpaner. Jag ska nå se upp. Jag tycker bra om pojken din, Tuvesson. Det är egentligen ingen fel på hon. Men det är elände och olycka att han vill bli måg och trafflas. Det är inget fel på flickan. Hon kan väl inte hjälpa att fosterfadern är en fähund.
Jo, doktorn Margit är från Andersbygge här och hon säger att hon... Ja, kyrkan är rakt tvungen att hitta på honom då. Det gäller livet för Björn. Är det Claes i Backa som är i farten? Ja, han och Borspille ligger på lur bort i Sanneskogen och tänker rakt att fördärva Björn när han kommer åkandes med fora. Det ska vi nog bli fler om. Har du varit på Häggnäset och talat om det här? Ja, visst. Men det är ingen hemma. Gammtusen och drängen och far och Ljusdal. Och det finns inte en kar i huset. Och just nu kanske de höll på att ta duv på Björn i skogen. Ja, här är ingen tid att förlora. Långgren! Ja, vad är det Matilda lilla? Ska du verkligen ge dig ut i skogen så här sent? Tänk om de där bovarna ger sig på dig också. Det törs de inte. De ropar på mörkrets första om dagarna. Men de är rädda för den som har Gud med sig i alla fall. Adjö på en stund, Matilda. En sån praktkar som Björn tar dem inte dö på så lätt. Men han är illa där han. Vi får försöka att livka hem så gott vi kan, Margit lilla. Vad är Claes och vars Pelle och prylen nåste kväll då? Ja, så vi vet rakt inte vi. De är kanske hemma hos kyrkan och dricker kaffe. Vad i herrans namn är det nu då? Vi har hänt dem med Björn. Det är tydligt det. Har de gjort av med Björn, Kristine? Nej då, riktigt är han inte, fast han är illa slagen. Så pass att det är bäst att jag får rätta doktorn med samma. Nej, men inte ska för Langren göra det inte. Jo då, jag kör i alla fall fortast. Han har dött av, men dö är han inte. Nu kan du väl släppa ner Margit ändå. Hon ska väl inte sitta på vind hela natta? Åle, det är väl onödigt. Nu är det i alla fall ingen risk att släppa lös ett bösa. Gänfar är borta! Och att tajas ut genom lillfönster. Vad fan mysslar du för? Nu kommer ni lagomt. Margit har glömt sig av. Ja då? Det vet jag inte. Jag var uppe och skulle hämta ner för en stund sen. Och då var hon borta. Hon kommer väl hit igen? Jag tör aldrig gå hem igen. De kommer göra med mig som de gjorde med Björn. Jag tör inte. Det ska du inte behöva heller, Margit. Får du inte stanna kvar här så följer du bara med mig till prästgården. Där tar Matilda hand om dig. Nå, doktor, han reder väl sig? Jo, värst, det gör han nog. Men en långvarig historia blir det. Mest tack vare benskadorna. Ja, jag måste säga att det är en ovanligt rå misshandel. Ja, det är förfärligt att denna rackarbygg ska få tyrannisera hela Delsbo socken. Ja. 3/4 av socknen ska gå i skräck och bävan för vad den återstående fjärdedelen tar sig till. När det går för långt så händer det visserligen att några modiga och starka delboar håller skallgång efter nidingarna. Och vid sådana tillfällen får ibland en och annan lymmel plikta med livet för sina synder. Men till laga näpst blir de sällan befordrade.
Men i det här fallet ska de bli det. Vi vet ju vilka de är. Och vittnen finns. Håken tror Landgren törs vittna mot Rackabygdsfolket. Jag törs. Bra, Margit. Är du så lite rädd om livhanken, du? Ja, när det gäller Björn. Så tror jag att doktor Landgren vill att jag ska säga sanningen. Det är rätt, Margit. Man ska alltid tala sanning. Även om man får utstå smälek och annat ont för den. Så sant mig Gud hjälpe till liv och själ. Så sant mig Gud hjälpe till liv och själ. Kvallrar du, så vet du. Det är otillständigt av anklagad att hota vittne inför sittande rätt. Yttrandet tas givetvis i protokollet. Ja. Efter detta skamlösa avbrott i rättens förhandlingar erinrar jag vittnet om edens vikt och betydelse. Och jag vill starkt understryka att Hägglund inte aktade för ro att hota unge Tuvesson på kyrkvallen efter gudstjänsten. Och för övrigt går synnerligen aggressivt tillväga. Inte bara vid detta tillfälle, utan vid många andra. Ja, herr domare, detta var allt vad jag hade att säga. Tack. Det var ett synnerligen vägledande och klargörande vittnesmål. Ja, doktor Langen kan, om ni så önskar, lämna rättegången. Tack, jag stannar om jag får. Naturligtvis. Tack. Vittnet, doktor Martin Johansson. Nu kan man bara hoppas att rättvisan får ha sin gång. Men beklämmande var det, alltihop. Med vilken enda ska jag egentligen börja i denna rackarbygd? Ska du inte börja som du brukar? Med ett skolhus? Du sa ordet, Matilda. Ett skolhus mitt i Ormbot. Det ska jag förelägga nästa sockenstämma. Kom in. Näslund är här. Han sitter på expedition. Vad är det nu då eftersom han kommer så här sent? Jag vet jag. God kväll, Näslund. God afton. Vad har du på hjärtat så här på kvällskröken? Jo, det är så att Erik Jansson, profeten om kallaren, han har möte hos Olorsen i Källeräng. Ja, jag fick veta det för lite stund sedan. Annars hade jag kommit förr. Har jag inte varnat den drömmen för att uppvila folket genom olovliga sammankomster? Jo då. På Kristi himmelsfärsta, det minns jag tydligt. Hinner jag dit ikväll? Ja, det är bra nog långt bort förstås. Det kvittar. Jag ger mig å genast. Men bror Landgren, är det välbetänkt det att ge sig av rakt in i ett huggormsbo nära nog mitt i natten? Huggormar eller falska profeter? Jag är inte rädd för någon där. Kom, Näslund, så går vi. Genom tron blir människan i ett tempo syndfri och fullkomlig. Genom tron på Guds ord. Och vem förkunnar nu detta Guds ord renast och klarast? Jo, jag, Erik Jansson, Herrans egen apostel. Mina ord är Guds ord. Därför är jag ofelbar och fullkomlig. Sammanlunda å de som tror på mig. Alla andra är fördömda till den eviga elden, till svavelsjön som bubblar och fräser ner i helvetet. Därför, mina trogna vänner och älskade åhörare, ska vi bränna de så kallade andaktsböckerna. Vi ska bränna dem på bålet under lovsång till Herren. Och jag förbjuder er att besöka den allmänna så kallade gudstjänsten där Guds rena ord förfalskas. Vad har ni, Guds syndfria likar, där att göra? För det första för att lära sig veta hut och för det andra för att lära sig skilja på Guds ord och Erik Janssons. Och härmed hemställer jag bestämt att denna sammankomst avbrytes. Och det genast. Nej. Vem är du som så vågar tilltala Herrans apostel? Jag är själasörjare i denna församling, om du vill veta. Till dem betet är du smord och djävulen. Ja. Här, god vänner, här ser ni en och den ondes egna.
En sån som förkunnar en djävulskärnare, en Luthers fördömda lärare. Ja! Är du mannen och mästra Luther? Kan du bedöma hans skrifter? Jag går inte efter någon annan skrift än Bibeln. Ja, men just den har ju Martin Luther översatt. På ett falskt och av djävulen ingivet sätt, ja. Vad är det du står och vräker ur dig? Kan du tyda Bibeln på grundspråket? Det skulle jag vilja se och höra. Varsågod. Är då inte vår Bibel tillräcklig? Hör ni, god vänner, han förnekar Bibeln! Och där stod jag, mitt i min inbillade lärdom, maktlös mot dumheten och vantron. Du kunde inte upplösa mötet då? Nej, det gick här som i de flesta sådana fall. Maktspråket bara spädde på fanatismen. Min Lasse får väl fortsätta striden på en annan front. Nej, se Lillstintan, var hon på hjärtat då? Jag ville bara gratulera, ja. Vadå för? Jag har varken fullsar eller namnsdag vad jag vet. Doktorn har ju varit ett kontraktsfrost, vet du vad jag hör? Ja, bevars. Men det är då ingenting att göra någon affär åt. Det är bättre med Björn, va? Ja, men han blir inte människa riktigt på ett helt år, säger doktorn. Ja, det är ledsamt. Det är visst och sant. Men ni är ju unga bägge två, så det gör väl ingenting om ni får vänta ett par år med att gifta er. Ta hem det här till prästgården, är du snäll. Adjö med det. Idag blir demonstration på sockenstämman, Ekstedt. Vad tänker herr prosten föreslå sina kära delbovar idag då? Och bygga skolhus i Rackabygden. Nej, men titta. Tjuvpelle, det är sannerligen första gången han kommer i kyrkan. Goddag, Pelle. Tack för sist. Åh, för alla delar. Inte vad det är något tala om, doktorn. Men titta. Doktorn språkar med Tjuvpelle. Ja, högfärdig ändå inte. Och inte en rädd heller. Ja, en snarsbank här är det. Här är sanningen. De säger att Tjuvpelle har slutat störa nu sedan Landgren lät den sätta in penningar i Hudiksvall. Jag språkade med Pelle sedan han kom från banken och då sa han. Jag var svettig hela tiden, sa han. Ända tills jag satt in penningar, sa han. Och sen här var just, sa han, lär jag här i mig ett halvstop, ett tempo, sa han. Och jag tycker för min del att prosten har rätt i det stora hela. Ska det bli någon ordning i somliga delar till sockna, så får nog lov till att komma inifrån. Hot och stryk och skallgångar, det hjälper inte på somt folk. Utav den anledningen vill jag stödja prostens förslag om skolhus i den by som föreslagits. Sven Persson i Svedja har ordet. Ja, jag måste nog instämma med många som haft ordet hem idag. Att det inte löner sig att bygga skolhus i den trakten. Jag yrkar avslag. Tack för ordet. Och vad säger till exempel Näslund? Ja, jag vill säga det. Att jag till fullo förstår Langrens synpunkter. Men jag undrar jag med. Om det inte är lönlöst att försöka uppfostra folket där bort i socknen. Hur ska en då komma till rätta med fehundrit? Vi vill inte ha något skolhus. Skolhus ska det bli. Jag bygger det väl själv. Har en sitt på självaste fan. Jaha. Han staker ut han, fast varenda käpp och stämma var emot den. Tänk ni höra det där, karlar? Det är det vi får se. Oj, oj, jag tror jag blir tokig. Ja, kära bror Landgren, Tilda reder sig säkert och det gör inte någonting farligt. Och föda barn, hur vet du det? Ja, inte personligen förstås. Nå då så, då förstår du väl att jag är nervös. Jo visst, men bror kan ju inte hjälpa att... Ja, så kan jag inte det.
Det var då märkvärdigt. Och det blev en fin anpojk, prosten. Tack, Johanna. Tack, tack. Lever de allihop? Jag menar, bägge två. Ja, kära söta, vi lever de. Fridolf ska han heta, Ekstedt. Fridolf! Nu får prosten komma upp. Matilda. Stackars Matilda. Då ska du änka mig, Lasse. Jag är så glad. Så glad. Nu har du fått så fint att leka med, du lilltilda. Av skilda orsaker har detta skolhusbygge blivit fördröjt. Men nu, mina vänner, är det färdigt. Och sannoliken, det kommer att behövas. I denna del av Delsbo socken har veterligen aldrig funnits ett skolhus. Det andliga tillståndet är också därefter. Illgärningar av alla slag höra här till ordningen för dagen, Gud klagat. Men nu hoppas vi att denna skola ska bli det första fästet från vilket vi kan företaga utfall mot fienden. Och så förklarar jag detta första skolhus i denna hittills så moraliskt mörka bygd i Guds namn invigt. Det kromer han sig som en tupp på en skethög. Men jag vet vad vi ska göra det. Så han slutar med jubelsången. Vettvillingarna har gett Landgren betalt för skolhuset. Jag bränner i mina lador. För var nedbrunnen lada ska jag bygga ett nytt skolhus. Dels på prostgård var ett gästfritt ställe. Ofta hade Landgren besöka kollegor som då alltid fick följa prosten på hans utflykter i socknen. Vill bror vänta ett tag. Jag ska bara hälsa på pojken där borta. Han är lam i benet efter en misshandel för över 5 år sedan. God dag, prosten. God dag, Björn. Hur är det med dig? Jo, tack, prosten. Jag klagar inte. Nå, hur blir det med giftermålet? Har du funderat på det? Jag gifter mig aldrig, så länge jag sitter så här. Margit bryr sig inte om det, säger hon. Hon är snäll. Hon tycker det är synd om mig. Men något giftermål blir det inte. Vi får väl se, Björn. Herran har gjort större underverk. Det vet jag. Och jag klagar inte på honom heller. Ta i lilländan nu, så tar jag i storändan. Nu ska vi ha lite mat, pojkar. Fruntimmerna måste ha tänkt på dig. För så mycket fin mat har jag inte haft i matsäcken förr. Ja, sätt dig ner och ät. Käre Gud, välsigna vårt dagliga bröd och gör oss förtjänta av dess njutande. Amen. Ja, hugg i nu. Du verkar i en vacker bygd, bror Landgren. Jag säger som ärkebiskop Peronius. Dels bor du krona bland sundhedens dalar. Täckare finns ej en bygd inom vårt fädernes land. Vore nu bara tillståndet bland dina församlingsbor i harmoni med den vackra naturen så. Vad är det för fel på det då? Ja, men bror, vet väl själv. Jag ska säga dig en sak. Skälla på delborna kan jag göra själv. Men jag tål inte att andra gör det som inte har lidit något ont av dem. Nej. Det är ju en synpunkt förstås. Den enda riktiga, bror. Du kan förresten övertyga dem söndag hur kyrksamt folket är.
Det skulle förundra mig mycket om det inte var smockfullt som vanligt. Evangelium, det är förvisso en Guds kraft till frälsning. Kanske den största av alla. Själv har jag vid många tillfällen förnummit denna förunderliga kraft. Personligen upplevat den. Sett den på ett gripande sätt ta sig uttryck hos prövade medmänniskor. Aldrig glömmer jag det svåra uppdrag som anförtroddes mig ett par år efter jag kommit till denna församling. Det är nämligen att ledsaga en arm kvinna som svårt syndat till stupstocken. Hos henne hade under fängelsetiden genom evangelium ett andens verk så mognat att hon nu i stor trosfrimodighet och med helig hänförelse gick den rättvisa men nesliga döden till mötes. Det jag förut vetat om denna evangeliums kraft till frälsning, det såg jag den gången liksom förkroppsligat. Här hade läran, nådesordet, övergått till liv och skapat ett hjältemod som ödmjukt men fast trotsade döden. Jag skulle leda henne till döden, men det var snarare jag som behövde ledas. Jag skulle trösta henne, men rörelsen kvävde min röst. Denna arma, okunniga kvinnas troshänförelse var så stor att jag aldrig kan glömma den. Må vi alla, som hon, söka tröst och kraft i evangelium. Detta Guds nådebudskap till vår frälsning. Amen. Nå, var inte kyrkan full kanske? Jo, men det berodde väl på brors predikan. Äsch, kan de veta i förväg vad jag ska säga kanske? För övrigt vet jag nog att jag är torr som ett kommittébetänkande och låter som en sprucken misslur. De där stackarna är så lusfattiga så jag lär säga dem ett extra tröstens ord. Nå, fader Peter, hur har ni det, Lilltorpe? För mycket mat har den inte kast i skåpet. Men det ska ju inte vara hälsamt att bli för fet, säger de. Kom hem till prästgården och fråga efter mig om en stund. Ska vi se. Herre, välsigna denna vår måltid och giv oss en god vilja att med glädje dela vårt dagliga bröd med dem som så behöver. Amen. Varsågoda och bre en smörgås medan jag serverar soppan. Jo, prosten, Peter i Lilltorp och gumma hans är här. Jag ska väl be dem vänta? Nej, jag kommer med samma. Det är lika bra att ha det gjort så får vi äta i fresen. Och nu gör Johanna i ordning ett stadigt matpaket åt Petter och hans gumma. Jaha, prosten. Kom ihåg, ingen småsnålhet. Ja, men jag ska väl inte ha härskapets mat ändå? Jo, i nödfall. Åh, se där är ni. Kom fram bara. Här har ni en liten hacka för de närmaste bekymren. Och så får ni ett paket åt Johanna. Tack. Nej, inga tacksägelseharanger. Det är det värsta jag vet. Adjö med. Jag har så mycket baptister att drasna i min församling. Ge mig dina baptister så får du rackarbygdens tjuvar och skälmar av mig. Då kanske bror också vill överta min församlings speciella profet, för detta bonddrängen Jöns.
Han samlar fulla i hus han medan kyrkan står tom. Jag känner honom. Han är obildad som en oxe. Men han predikar bättre än både du och jag. Men snälla Lars. Det luktar finkel så hästen kan skena. Hör du min kära Niklas? Jag tror att du är full. Nej. Hur kan prosten säga det? Därför att jag har både lukt och syn i behåll. Full är du. Nej. Det var ingen evig lönde. Ja så. Nå, då ska du få bevisa det då. Niklas påstår att han är nykter. Det ska han få bevisa genom att gå över plankan där. Nå, trycka på. Det är väl ett enkelt prov. Nå, vågar de fortfarande påstå att du är nykter? Nej, inte riktigt. Nej, nej. Det är roligt att ge sig ut för att läsa lagen för en hembrännare när man har ett fyllsvin på sin egen gård. Doktorn ska inte behöva skämmas för mig en gång till inte. Håll ord med det, Niklas. Och gå nu för all del och byt kläder. Bror märker kanske den blåa röken som stiger så vackert ur skorstenen där. Jo, visst. Det är mest brännvindsånger, ska jag säga. Där bor en taske som kallas Brännarante, betecknande nog. Den ska jag tala med nu. Ja, men var det inte bråttom med Matilda? Jo, men det här är en affär på 5 minuter. Vad är det? Nörsbön kommer hit. Stäng dörren. Skynda dig. Det är för sent. Jag ska stämma dig för hemfridsbrott, din jävel. Gör det, din oxe. Då får vi höra vad rätten har att säga om att du har brännvin till avsalu. Vänta nu! Vi ska nog knyta upp svansen på det till slut. Nu har vi brått hem till Matilda. Säger bror Landgren, jag sitter och tänker på en sak. Kirurgerna nere i Stockholm har kommit på nya metoder. Jag tror faktiskt att den där stackars Tuvesson skulle kunna bli frisk genom ett operativt ingrepp. Då ska pojken till Stockholm, det ska jag bli man för. Och hur tror du det går för Matilda? Ja, förlossningen nu, den klarar hon nog. Värre är det med hennes bröst att komma. Ja, ja, vi får se, vi får se. Hur är det, bror? Hur är det? Saken är klar. Det blev en pojke. Alltihop gick bra och fortare än vi hade beräknat förresten. Hur mår Matilda? Hur är det mena? Får jag gå in till henne? Ja, inte just nu. Hon sover. Och det kan hon sannoliken behöva. Men nu får det inte bli några fler småttingar, bror Landgren. För Matildas skull. Jag förstår. Ja, far. Inte vet jag hur de bara såg. Men benet det lagade ett som är säkert. Ja, det var väl för väl att vi gjorde som Langren sa. Ja, tänk om hela Sokna gjorde det. Han står väl i som vanligt. Ja då, värre än för till och med. På möran är han stad och läser lusen och någon hembrännare. Sen sköt en expedition. Elfar kring gicken till gamlingar och fattiglappar.
sen på kväll så håller en husförhör eller andagsstunder. Och sen arbetar han med skrivning på natta. Och ändå hinner bygga skolhus då och då. Ja, det är med. Men den är framme, är det bestämt någon som väntar på dig? Nej, men se Margit. Du har gått emot oss. Det kan ju gå, vet jag. Ja, visst. Det är klart. Lill Margit. Lill Margit. Ja, det var förfärligt vad du kommer sättandes. Björn har kommit hem och han är inte ofärdig längre. Han kan gå. Då kanske han rent då kan gå ända i brudgumstol då. Ja, tycker inte prosten att vi ska gifta oss nu? Jo, det gör jag visst. Nu har ni väntat länge nog. Lappa hopen har de. Och nu ska de smälla stan och gifta sig. Det hörde kärna i handelsbordet. Det kommer inte att ske. Det kan ni ge en fart på. Vad kan du göra åt det då? Jänta varst ju mynden för 6 år sedan, vet jag. Den går mig inte. Någon bröllop blir det inte. Nästa år kommer Claes i back ut. Och vad tror ni han gör med oss? Om vi låter häggnätan ta Margit. Det kan vi nog räkna ut. Då är det lika bra vi flyttar från Delsbo med ens. Vi går hem till Långlass och talar förstånd med en kväll. Det gör vi. Och vi går 6-7 man. Så vore det väl fan om vi inte skulle ta bukt på honom. Vi kan gå hur sent vi vill. För han sitter i alla fall uppe. Nu kommer snäspen. Är det någon där nere som vill något? Vi är några bönder som vill språka med doktorn. Det får ni göra på dagen. Nu har jag ingen lust att komma ner. Ja, det är väl så att doktorn inte tyr att komma ner. Jo då, vad jag törs. När han kommer nu så lyfter vi tunna och häller även vattnet. Det var en skön samling. När blev det sed att skälmar och hembrännare kallar sig för bönder? Vad vill ni? Jo, det är så att vi gör som vill språka med doktorn ett tag. Alltså på det viset, där har vi doktorn bara mig själv. Nå, var det något mer ni ville? Nej, vi vill ingen mer. Nå, gå hem med er då. Och byt för all del kläder. Det ska vara så ohälsosamt att ligga i våta paltor. Det var en smetare till karl. Nu blir jag religiös. Ja. Thank you.
honom som inte var döpt förut, så undfick han nu förvisso en ordentlig döpelse. Det går skralt med mig. Jag tycker det går fint, ja. Ja, tack. Det var det roligaste som har hänt på länge. Ja, måste det nu bara bli till välsignelse. Ja, det blir det säkert. Och långlasten är som helst. Alltså, ta repet så spänner vi tvärs över broar. Men han har kommit ut på broar. Men inte för. Ja, skjuter där. Liv och död ska jag fram! Men hästen ville denna enda gången annorlunda. Han tvärvände och sprang tillbaka. Ja, det har kunnat gått illa det här. Det bryr jag mig inte om, Tuvesson. Vad som bedrövar mig är att det finns församlingsbor som vill ta död på mig. Fast jag under hela denna långa tid bara bemödat mig om socknens bästa. Ja, det är okräsligt rent. Ja. Men Landgren övervann snart denna stora besvikelse. Hans jättearbete gick vidare. Dels på sockens välfärd var hans ledstjärna. I Delsbo var hans hjärta. Och där styrde han och ställde som en ömsom mild, ömsom sträng fader med sina delbor. Vi ska inte glömma bort att prosten under de 15 år han har varit här i Delsbo säkerligen offrar många tiotusentals riksdaler. Och detta utan att på minsta sätt tänka på egen fördel eller nytta. Mikael Hansson är en snäll människa. Men han pratar så mycket överord och lort ibland. För övrigt tycker jag vi har pratat nog allihop för idag. Ja, protokollet det blir så här då. Paragraf 1. Ordföraren? Ja, herr Olsson har ordet. Är det så att ordföraren har skrivit kyrkstämma protokoll i förväg? Jaha. Jag har tagit med den friheten. Har ordföranden betänkt hur han skulle resa sig? Om utifall att församlingen skulle överklaga ett protokoll som är skrevet i förväg? Det bryr jag mig inte om. Jag vet nog jag vem det är som får bestå fiolerna när det gäller. Det kan väl i alla fall inte vara rätta sättet att fostra en församling till självständighet. Den ska få sitt förstånd först innan den kan bli självmedveten och fri. Det är inte bra sätt. Det är precis som det skulle vara skolmästare i Hudiksvall än. Han behandlar ju socknar som en klass av skolpojkar. Ja, det kan tyckas så ibland, men han vill oss bara väl och han vet vad han vill. En lördagkväll i december 1861. Nu har prosten kommit, han är gått till stallet. Han kommer nu, ja du vad och för värde.
Hur är det? Säg sanningen. Kära vän, vi kan vänta slutet vilken stund som helst. Du straffar mig för hårt, herre. Kan vi människor döma i sådana saker, kära Landgren? Det var ett hårt slag. Men Landgren bröt sig ner. Han arbetade sig ur sorgen. Och när dagarna inte räckte till så togs nätterna i anspråk. Föreningens syfte ska vara att sprida skrifter, framförallt sådana av missionskaraktär. Att sätta igång med kolportörsverksamhet för att liva till praktisk kristendom i allmänhet och i synnerhet för missionen. Att samverka med redan befintliga missionsföreningar i församlingarna för att bilda nya sådana. Att verka för att missionsföredrag skulle hållas en gång i månaden inom varje församling. Och slutligen, naturligtvis att stödja missionen direkt, ekonomiskt. Ska vi alltså idag bilda Norra Hälsinglands missionsförening? Ja! Vem utser ni att leda denna missionsförening? Herr ordförande! Folkskolinspektör Kärvstedt. Jag anser att prosten Landgren är självskriven som ordförande. Oj, lämmes, lämmes. Kom nu inte med för mycket nymodigheter i pedagogiken. Några farabler tycker jag inte om. Hellre 100 000 gånger samma sak tills det fastnar i trinskallarna. Men ingen mekanisk utanläsning. Adjö med det. Jag kommer att hämta det sen jag gett gumstackaren i överärven nattvarden. Hör du, Kärvstedt? Ja? Och försök få i både lärarämnen och ungar att de aldrig kan förstå Guds ord om de inte kan svenska grammatiken. Det var ju nästan självfallet att Landgren förr eller senare skulle komma på biskopsförslag. Till dessa ställde han sig mycket avvisande. Han ville ägna även återstoden av sitt liv åt den bygd som kostat honom så stor möda, men också berett honom mycken glädje. Ödet hade dock bestämt annorlunda. Lördagskvällen den 10 mars 1876 slog en bomb ner i prostgården. Ett telegram från ecklesiastikministern. Tack. Har du eländet nu? Jag lyckönskar på det vördsammaste. Äsch. Utnämna en utlevad gubbe till chef för detta jättestift. Det är dock en galenskap. Men så tycker inte de som valt farbror. Tig du. Jag må väl bäst veta vad jag duger till. Gå förr ner till kyrkan du. Jag kommer strax efter. Prosten har blivit utnämnd till biskop i Härnösand. Åh, harlek, och min jordsdoktorn vunn till biskop. Ja, så är det. Då ger jag 50 riksdaler för det görs ojust. Jag ger 500 för min del. Ja, tusen umsa vore. Nu kommer kärskan. Vi har hösten sörgeliga nyheten, Landgren. Jo, jo.
skulle vi fråga om inte våran egen prost kunna stanna kvar henne i Delsbo. Ja. Valet kan nog knappast göras ogjort, kära Näslund. Ja, men nog kan väl utnämningar göras öm. Utifall Landgren säger nej. Se, vi vill rakt inte skiljas från Landgren. Tack, tack, kära Hansson. Men valet står fast. Vår herre har spelat med ett spratt som inte kan ändras. Den 16 maj 1876, samma dag som Landgren fyllde 66 år, skulle han säga farväl till sina kära delbor. Det var snällt åt en Söderblom att fara hit ifrån Bjuråker för att ta farväl åt gamlingen. Hade vi alla din kraft och ditt mod, Landgren, så vore det ingen död. Äsch, jag tycker det bara dret med prostgubben. Nå, Nathan, vad ska du bli när du blir stor? Kyrkoherde, som far och farbror Landgren. Jag hoppas du får Herrens kallelse. I varje fall ska du tänka det för två gånger. Det kan både jag och far din betyga. Alla togs det ifrån mig av den fasansfulla lungshoten. Min älskade Matilda och mina kära barn. Alla fick jag viga till gravens frid och denna dystra kyrkogård. Och åter vill jag understryka orden i dagens text. Det är sanna och av Guds erfarenhet inspirerade orden. Den är intet som sår, utan det är Gud som giver växten. Vid dessa ord vill jag knyta mitt avsked till er, mina älskade församlingsbor. Jag vill pränta in dem hos er, ni gamla och fårade män och kvinnor, som vitnat på gässan och kroknat i ryggen under hårt arbete i ett strävsamt och rättskaffens liv. Jag vill rikta dem till er, ni som står i er bästa ålder, ni redliga delboar och kvinnfolk, som just ska se till att det korn som blir sått ska ge sin bästa skörd. Och till er unga, som jag älskar av hela mitt hjärta, vill jag säga: tagen emot sådden med öppna hjärtan, lyssnen till era lärare och låt en kunskapens korn växa till ymnig och märkfull skörd. Kära delboar av alla åldrar och tön, jag har känt för er som en fader, men ni tycker nog att den fadern understundom varit otillbördigt hård och bister. Jo, jag vet att jag varit en hundvurk mot er ibland, men ser ni, den Gud älskar, den agar han. Och så har det varit med mig när det gällt er, kära församlingsbor. Mycket har jag haft att sörja över här i församlingen, men mycket glädje har också blivit mig förunnad. Jag har fått se svåra syndare sig omvända och bättra. Jag har haft glädjen att få ge försoningens anslag åt dem som velat mig illa, men ångrat sig. Men mitt djupast kända tack går dock till er som från början varit mina vänner och hjälpt mig i mitt svåra arbete. Gud välsigne er och hålle han sin mäktiga hand över er nu och in till änden. Vi har inte värderat den skatt vi har haft, och för det så tar Gud honom ifrån oss. Ja. Det var för Guds vilja att han skulle komma bort från prostgården. Ja, men ur våra hjärtan tager honom ingen. Nej.